Natasha Appana började från ön Mauritius i Indiska oceanen och numera boende i Frankrike. Det är en författare att hålla ögonen på. Våldets vändkrets är den andra av hennes romaner som kommer ut på svenska. Och den handlar om livet på samhällets botten på den franska ön Mayotte i Indiska oceanen. Där överger en kvinna sitt barn därför att han har ett svart och ett grönt öga. Och mamman tror att han är besatt av ginner och för olycka med sig. Den ensamstående vita sjuksköterskan Marie adopterar pojken, Moise som han heter, och uppfostrar honom som en fransk pojke. Men när Moise är 14 år gammal, då dör Marie i en olycka och pojken ställs på bar backe. Tillvaron blir i ett slag mycket svår för honom. Moise, han är ju den eviga outsidern. Han pratar och beter sig som en vit fransman, men han är svart. Vart hör han egentligen? Vem är han? Berövad all form av ekonomisk trygghet så hamnar han i det största slumområdet på Mayotte, Gaza. Och Natasha Appana, hon låter fem röster skildra Moises liv. Romanen formar sig till en oerhört stark berättelse om en utsatt pojkes längtan efter tillhörighet och kampen för överlevnad på samhällets botten. Har döden tagit något ifrån dig så ge det tillbaka. Det är Naja Marie Aidts återkomst till litteraturen. Och den danska författaren och poeten Naja Marie Aidt, hon är ju sedan många år bosatt i New York. Och i mars 2015 så reste hon tillbaka till Köpenhamn för att hälsa på. Och en sen kväll så njuter hon och hela släkten av en härlig middag. Och de ska precis till och skåla för varann när det ringer. Ingen vill svara. Vem skulle ringa till familjen sent en lördag kväll? De struntar i telefonen. Men telefonen den fortsätter att ringa och ringa. Och när Ait väl svarar, då visar det sig att hennes 25-årige son Carl ligger på Rikshospitalet. Han har experimenterat med magiska svampar, fått en snedtändning och hoppat ut genom fönstret på fjärde våningen. Han ligger i respirator, men det finns inget hopp om överlevnad. Några dagar senare är han borta. Och då går språket sönder för Naja Marie Aidt. Hon kan inte längre skriva. När orden väl kommer tillbaka så är det som små, små fragment. Hon kan skriva några ord på en bussbiljett eller en servett, men sen tar det stopp. Och Aidt, hon inser att hon måste skriva sig fri och söker tröst hos andra skrivande människor som har förlorat och skrivit om förlust. Joan Didion, vars man dog. Stefan Mallarmé som miste sin son. C.S. Lewis som förlorade sin livskamrat. Och så börjar hon foga samman alla små textsnuttar. Och det blir till slut till en förunderligt vacker sorgebok som går från det totala mörkret till ett sorts märkligt ljus. Vi var många som läste Thomas Bannerheds debutroman Korparna och förundrades över att någon kunde skriva så fantastiskt i sitt förstlingsverk. Och för Korparna så fick ju Thomas Bannerhed också ett välförtjänt Augustpris. I den nya boken Lugnet så möter vi Urban som har flyttat från landet till storstan för att bli dokumentärfilmare. Men på hemorten så lämnar han efter sig en psykiskt sjuk mamma som sitter på en vårdinrättning och skriver ömsom hjärtskärande, ömsom tvärilskna brev till sonen och uppmanar honom att komma och hälsa på henne. Men Urban har precis brutit upp ur en misslyckad kärleksrelation. Han orkar liksom inte riktigt uppbåda den där energin som man behöver för att hälsa på någon som inte är frisk. Han drar sig undan allt och alla och utvecklar ett säreget intresse för fågelägg. Ett intresse som mest verkar gå ut på att skända äggen och allt som har med liv att göra. Urban han inser så småningom själv att han är på väg in i ett destruktivt sätt att förhålla sig till livet. Och nu hoppas han att någon ska kunna rädda honom. Kanske är en förälskelse enda vägen tillbaka för Urban.